Det var roligt. Det är ganska roligt att åka iväg på såna här små mysiga ställen och spela mot såna här lag och med den här publiken som har roligt. Så man får bjuda upp och bjuda till, och det tyckte jag vi gjorde hyfsat. Vi tog oss vidare i alla fall. Hur kändes fysiken för din egen del? Bra. Jag blev väldigt tråkig när vi spelade mittback på slutet, men de tyckte det var bäst för laget, så då får vi göra det. Mm. Hur har den här perioden varit när du har varit vid sidan av laget? Hur ser du på din roll? Till en början när jag visste hur länge jag skulle vara borta så var det okej. Men nu på slutet har det varit lite frustrerande när jag hade någon känning här i vaden sista nu. Men nu har det känts bra i 2 veckor, så förhoppningsvis är det så resten av året. Mm. 7-4 till slut idag. Vad pratar Axel Kjell om inför en sån här match? Vad vill han se för typ av prestation? Han vill väl se att folk gör sitt bästa, och bara för att det går lite lättare än vanligt ska man inte göra omständigt och dribbla för mycket, utan försöka hålla tempo och köra matchen ut. Det gjorde vi väl okej. Det var långt ifrån våran bästa match i såna här turneringar, men vi gick vidare i alla fall. Vad var bra idag då? Jag. Sen var det nej. Det var väl, vi gjorde några fina mål, sen missade vi lite mycket avslut och vi var väl lite loja defensiven kanske, men vi gjorde några snygga mål. Mm. Nu väntar en träningsvecka och sen är det Hammarby på måndag. Mm. Vad är känslan i laget nu när det har gått bättre eller haft en riktigt framgångsrik period av slutet? Det har väl blivit lite att man kollar lite uppåt istället för lite neråt, tror jag. Att känslan är på samma sätt som ni andra känner, att den är bättre än innan. Och även om vi inte spelar jättebra alltid, så gör vi bra resultat och bra vinner. Så nu har vi både blandat bra resultat och bra spel. Så det känns positivt. Mm. Livet vid sidan av fotbollen. Du har startat en podd med Malmö Bäck. Mm. Succé från start. Ja, helt klart. Nej, men det är jättekul. De dagar vi inte har något att göra så har vi kört den. Och det är kul att träffa framgångsrika människor på andra håll. Vi har träffat många härliga, sköna individer, så det ska bli kul att fortsätta den också. Något du kommer fortsätta med efter fotbollskarriären? Det beror på hur lång fotbollskarriären kanske. Ja. Vi får se. Men vi kör på tills vidare. Ja. Hur tänker du? Du har ju kontakter går ut i år och det har varit ett tufft år liksom för dig. Ja, hittills. Nu kommer det bara vara framgång resten. Så, nej, jag tänker inte alls. Jag kör på och sen får vi se. ÖSK brukar höra av sig efter året, så då får vi se vad de säger då. Och sen tar vi en dag i taget. Mm. Du är inte less i alla fall. Vad sa du? Du är inte less på fotbollen. Du blir mer... Nej, det var väl ett tag när man skadar mycket så blir man ju lite så. Men nu när man varit frisk och får träna ordentligt och spela någon match och så tycker jag formen varit bra de sista veckorna faktiskt. Det har varit kul. Jag har gått framåt på vissa områden, till exempel inlägg har jag fått mycket bättre än tidigare. Så man har fått lite nytändning på det sättet. Så det är bara gåsa på. Grattis till kvartsfinal avancemanget. Final? Kvartsfinal är vi nu. Ervalla hörde jag. Ervalla, ja. Har du koll på dem? Jag vet vart det ligger. Patrik Antonens moderklubb, va? Han kanske nu, han sa att han skulle kanske sätta igång och spela där. Men han har inte blivit av, han spelar Korpen istället. Så vi får se, han kanske skriver över sig till Ervalla för att sänka oss. Ja. Det är inte omöjligt.